alltså Lucky med Soåt ifrån Västerås. Nu så har Sven Linderoth kommit in till mig här i studion. Och Sven, varför är inte lokalradion reklamfinansierad? Ja, det är mycket enkelt. Det är så att det är förbud på att ha reklam i såväl tv som radio i det här landet. Vi har ju två sorters radio i Sverige. Vi har ju dels då den som sker inom ramen för Sveriges Radio, det vill säga Riksradio och Utbildningsradio och Lokalradio. Sen har vi också närradio som är någonting annat, men som är också radiosändningar. Men i båda fallen så är det alltså förbud mot att man ska upplåta tid för så att säga betald programinformation, utan det är helt borta ur våra sändningar för närvarande. Det är radiolagen och närradiolagen som förbjuder detta. Och om vi begår brott mot detta så? Då är det inte så roligt, nej. Nej. Då blir man alltså fälld, och det händer ju då inte att det kanske är så att man blir fälld för reklam, men att man blir fälld för det som är närliggande enligt radionämndens uppfattning, att man har så att säga sänt ut program som andra då har betalat eller sponsrat, som det heter idag. Otillbörligt gynnande, tror jag. Exakt, det finns också, men det är lite annat. Det är då när man inte, det gäller ju hela tiden att man inte ska ta betalt för det man gör. Det är ju det som är reklam, att man tar betalt. Sen det andra, otillbörligt gynnande, det är ju då någonting som är att man gör det utan att man tar betalt. Men sponsringen som då tv ibland och även radio kan komma in på, det är ju när man har inte tagit emot pengar, men man har fått betalt vid den formen att artister och annat ställer upp mot att någon annan betalar. Men det där är en liten balansgång där. Det är mycket svår, och den frågan håller man ju för närvarande på att titta över inom Sveriges Radio, därför att det är en balansakt i vissa fall, och praxis är då under ändring, har varit i vissa tider oerhört sträng, har sen luckrats upp lite och sen blivit sträng igen, och just nu så är det väl lite sådär löst i konturerna. Du har ju haft kollegor, andra lokalradiochefer, som har gått ut och sagt att vi måste ha reklam i lokalradion. Vad säger du om det? Jag vet inte om man ska säga att man måste ha reklam i lokalradion. Det som man däremot kan säga, det är ju att det skulle förmodligen, om man då gör jämförelse med hur det har varit i andra länder där man har infört lokalradion, innebära ett penningtillskott till lokalradion. Men om man sedan säger att man måste ha det, jag tillhör inte de som säger att vi måste ha reklam i lokalradion, för att jag tror på den radio som vi har, det vill säga allmän nytta radion. Men jag är däremot övertygad om att det skulle innebära att vi skulle få mer pengar. Hur ser det ut nu då? Kommer vi att få det inom överskådlig framtid? En svår fråga. Ja, tv är ju övertygad om att det kommer det. Däremot när det gäller radio, speciellt lokalradio, så tror jag faktiskt att det är det nog betydligt längre fram om det överhuvudtaget kommer. För att här finns ju andra aspekter på det. Vi har ju ett samhälle i det här landet som bland annat innebär att vi subventionerar, om det så får uttryckas, pressen med väldigt stora pengar. Och det är ju på då lokalpressens område som reklamradio skulle ta delar av marknaden. Jag tror inte man skulle ta särskilt mycket, men man skulle ta den lilla delen som skulle betyda att det skulle bli svårt för de andra tidningar idag, vi då har i Sverige, och som är då de som pengarna i första hand går till, de här statspengarna. Nu har vi ju ägnat oss åt att spela lite reklamsnuttar. Det har varit allt ifrån den lilla livsmedelsaffären som säljer ut billiga persikor då, lokalt, till de stora internationella företagen och så vidare. Va? Och då undrar jag vad tror du kommer, om det blir aktuellt med reklam? Ja, det blir ju det lokala, för det är ju det som är vår marknad att ta det på. Och det är ju där vi är så att, lite oslagbara, genom att vi når en begränsad och lokal marknad. Och det är ju så i de lokalradiofinansierade länderna i utlandet. Där finns det ju mycket, mycket enbart lokalt reklam. Sen kan det finnas stora kedjor som då har över hela landet som också sänder ut. Men det mesta är ju den lokala reklamen. Och det är där både pengarna finns att hämta för lokalradiostationerna, och det finns då intresse från annonsörerna. Men det är alltså TV som det kommer att bli först? Sannolikt i det här landet, ja. Först överhuvudtaget någon diskussion alls om att ha radio? Mycket, mycket lite. Det, intresset är ju helt inriktat på TV. Vilket är rätt så konstigt, eftersom vi har ju närliggande länder, till exempel Finland, där man har en lokalt finansierad reklamradio som fungerar mycket bra i det avseendet att man tar in pengar. Hur den sen fungerar i övrigt är svårt att bedöma, men det finns alltså en stor, relativt stor potential för lokal reklam i ett sånt relativt litet land som Finland. Och det skulle ju säkert finnas här också om man bara sa att nu är det fritt fram.
Hur tror du lyssnarna skulle reagera? Jag har pratat med några av de som har tävlat. De tycker inte det gör så där speciellt mycket. Jag tror inte att... För det första är det väl svårt att tänka sig exakt hur det skulle vara. Och sen så tror jag, det visar ju undersökning efter undersökning, att folk i gemen är ju inte särskilt benägna att säga att de inte vill ha det. Utan det är snarare tvärtom, att man tycker att det kan väl vara okej. Okay. Vi får se, framtiden har mycket att utvisa, men den närmaste framtiden är i alla fall Radio Kristianstad reklamfri. Det kan jag garantera.